Idag är det gitarr på agendan och ska titta på ett sätt att få till tajta popgitarrer i en refräng där det händer mycket. Låten idag är en låt med Johan Yngvesson som heter Hör dig knappt, och den har ganska nyligen släppts, så att den kan du gå in och lyssna på. Och finns länkad i beskrivningen såklart som vanligt. Men det jag tänkte fokusera på idag är de här gitarrerna som ligger i refrängen, som är hårt panorerade liksom popguror som ska vara ganska liksom tight spelade och driva på refrängen bra. Vi kan ta en lyssning på hela refrängen först. Den låter så här. Så låter den. Och i den här refrängen då så har vi de här gitarrerna som låter så här. Och som ni märker då så har jag valt att klippa ut mellanrummen här, och om vi sätter ihop dem igen så låter de istället så här. Då kan man höra att det finns lite till exempel slide och strängljud och sådär. Och ganska ofta så är ju det där önskvärt, för det låter ju, så låter en gitarr och det låter naturligt och sådär. Så det här är ju någonting som i alla fall jag väljer att göra verkligen baserat på låt och också genre och sådär. Och även i den här låten så är det inte så att jag har gjort så på alla ställen i låten, utan de ställen där jag tycker att det tillför någonting till just liksom tajtheten till refrängen. Så det här är någonting man kanske får vara försiktig med. Hade det här varit en singer-songwriter-låt eller en väldigt gitarrbaserad låt generellt, när den kommer till akustisk gitarr, så kanske inte det här hade funkat alls. Utan här får man liksom helt enkelt använda sitt omdöme och testa vad som funkar bäst. Och sen så kan man ju också göra det här med, istället för att klippa upp så här, så kan man ju använda en gate såklart. Men jag upplever ofta att just på gitarr så kan det vara svårt att få till just med transienten och sådär, och få till så att det här funkar på ett bra sätt. Så jag har därför valt att klippa upp just de här på just det här stället då. Men om man tittar på andra gitarrer på andra ställen så är de inte uppklippta till exempel på samma sätt. Så det gäller ju att det är just ett tight spelad gitarr med väldigt mycket mellanrum då. Och då kan man klippa bort dem för att få den här känslan, den här upplevelsen, den här tajtare upplevelsen då helt enkelt. Jag tänkte vi kan lyssna några vändor bara på den här slingan, och så ska jag sätta ihop gitarrerna igen och ta bort dem, och så ser vi hur det låter. Det där är alltså ett sätt att tajta till popguro för att få det där vakuumet som gör att det känns tajt och att var sak har sin plats. Men kanske något som ska användas med försiktighet och bara när det verkligen passar. Nästa vecka ska vi titta på samma låt men dyka in på lite andra knep kring just såna här gitarrer eller gitarrer generellt. För att få en notis om när den kommer så kan du klicka på prenumerera och på klockikonen, så ses vi då.